band vi har med oss på den här korta lilla svängen vi gör. Vi har en ny tjej på sång. Malin Ekstrand, en jätteapplåd! Heja Malin! På trummor, Pelle Alse! På keyboard så är killar som har varit med oss sedan dag 1, 1986. Clarence Öhman! På bas, en Skåne-prog som ni redan har hört, Magnus Börjesson! Och sist, och absolut minst, på gitarr, Kristoffer Rönnqvist!